Jag har nukliden 16,8 syre och jag vet det att bindningsenergin, vi kan skriva bindningsenergin, är detsamma som 127,6 megaelektronvolt. Då kan jag ta reda på hur stor masteffekt det motsvarar genom att ta 127,6 och dividerad med 931,494. Och gör jag det så får jag 127,6 dividerat med 931,494. Så får jag det till 0,136984U då. Och sen vad jag gör det är att jag räknar ut hur mycket väger 8 stycken protoner och hur mycket väger 8 stycken neutroner, som är differensen mellan 16 och 8. Så jag räknar ut massan, vad de väger. Det är alltså 8 multiplicerat med 1,007275 plus 8 multiplicerat med 1,008669. Om jag gör den additionen, 8 gånger 1,007275 plus 8 gånger 1,008669. Så då får jag en massa på 16,127532U. Den här massan för den här isotopen, för den här nukliden då, den kommer ju att vara den totala massan för antalet protoner och neutroner subtraherat med den här masteffekten. Så jag kommer att få 16,127532 minus 0,136984. Så minus 0,136984. Och då får jag den till 15,991U. Så det är massan för den här nukliden.